Fick han. Nej, vad snyggt. Japp, det var han. Han spår runt mig. Tog över crossbow. Hos mig. Wow. Jätteskadad. Han är här rakt framför mig. In i stora huset. Nej, nej, nej. Nej, jag dör, jag dör. Jag är safe. Det är ändå så. Start inte så safe längre. Han, det här är stor. Träffa ett skott. Nej, jag är knockad. Fan, så. Jag är stendöd. Ja, fuck. Hej. Fattar du vad du är? Var det? Är det en person eller är det en låda? Den. Han ligger där. Kronan. Det är helt sjukt att jag inte litar över headshot. Nice. Jag är på 14 kills, jag håller på att choka redan. Det står cirkeln, han bara drar. Ja, du spränger sig själv med en granat. Jag kör inte försiktigt heller, jag vet inte om det är en person. Där, där. Nej. 15 och 16. Jag chokar. Nej, sluta. Boom! Nej. Det här är Club Spectator just nu. Är han död? Han är död. På riktigt, dog han av cirkeln? Han blev ressad och dog av cirkeln. Nej, fan. Dog hans kompis också? Ja, han borde dog också. Men va? Det där var min 15:e kill. Åh. Kom igen, Chris, det är din 15. Nu är det bara en träffa under. Han ligger och healar. Ja! Åh! Oh. Grattis. Tack. Sista killen på servern.